Åh, vad duktig där. Kan du sitta? Oj. Så. Hej. Hej. Hälsa. Hej, oj. Hej. Hallå. Hej, Alvin. Hej då. Vart ska du? Jag ska åka på min båt. Åh, ska du åka med båten? Mm. Vart ska du åka nu då? Jag ska gå med min äsk. Äh, okej.